Vi raskar vidare i listan till en Cadillac Fleetwood Eldorado Biarritz. Det är långa namn. Det är nästan lite tydligt vad jag tycker om för bilar. Ja, precis. Vi kan väl se på filmen här om den går att åka med lite, den här först. Men Den här går att åka med. den är inte riktigt lika svulstig som Turnpiken. Nej, det är liksom det som är... Nu är vi nere i 60-talet då, 1964, när det blev väldigt mycket stramare linjer och tilläggsnamnet Biarritz. Som om jag inte missminner mig så är det en fransk badort som är... Så det skulle vara motsvarande som vi skulle sälja en Volvo V90 Hovås, kan jag tänka mig. Något sådär. Och det finns väl en ort, Cadillac är ju ett franskt ord, det är så att säga. Biarritz är ju tillägget för de lite mer lyxigare vagnarna. Och på 50-talet la de ju snarare till mycket mer krom. Men här har de till och med tagit bort lite mer krom på Biarritzen mot en vanlig. Man ser det lite runt bakskärmar och man ser det på grillen. Och så har man honat ner en 7 liters V8 som tar de här över 2 tonnen till 0-100 på ändå 9,2 sekunder. Så det är en pigg vagn ändå att åka i. Och de har ju inte sparat på någonting när det gäller att komfort. Jag tror nog att det här måste vara bland det bekvämaste jänkeväg att åka. Det är precis något patinerat som jag inte lyckats ta reda på vad det är exakt, men det heter True Center Driveline. Okay. Som gör att det ska inte finnas några vibrationer överhuvudtaget i det. Och jag som har skruvat lite med Cadillac man ser ju att allting som är byggt väldigt extremt redan på 50- och 60-talet. Till och med att det sitter små störningselement på hjulmuttrarna för att du inte ska kunna få några elektriska jordfel som går in i stereon. För det sitter ju ofta rörförstärkare i dem, original. Jag undrar om de kollar någon gång med Citroën också. För att det var den bästa i europeisk, om de hade någon som får med koll på den tiden. Typ. Det skulle jag kunna tro att de gör. Ja. Den här tillverkas i alla fall, Biarritzen här i 1840 exemplar för att vara ganska exakt. Det är väl lite det? Ja, det är väldigt ovanlig. Ja. Biarritzen. Och den har ju klarat sig bra. Den är ju jättefin att åka i. Den har ju, som vi såg på en bild innan, här bakrutan saknas i suffletten, men det finns det i företag. Här ser Nelkabben funkar fint. Den funkar jättefint. Det såg vi på filmen där hur de fällde ner den. Ser ut som man ska kunna få plats med en liten golfbag där i bakluckan. Ja. Om man ska ut och spela, eller en badbag. Jajamän. Ja, han har ju brukat den här den har åkt på finbilscruising i Västerås, tagit upp, för den är väldigt fin. Den har eftermonterad stereo som utan att göra avkall på bilens original, så den är inte sönderkapad på något sätt, utan det är en fin balansgång mellan soffa. När slutade man med soffor fram då på jänkebilar, eller hade man det även på 60-talet? Jag är lite osäker. Hela vägen 50 hade man det i alla fall, så jag skulle väl tro att den splittas där vid 60-talet. På 58 så tog de bort lite av ryggstödet, men fortfarande soffdelen man sitter på är komplett. För det är klart att det kanske går att göra bättre stolar om man inte har en soffa. Alltså Jag tror att separata stolar hörde till de lite dyrare varianterna. Att hel soffa var det kanske i liksom grundmodellen och sådär. Det var lite sporty nästan att ha separate seats. Det här är bucket seat som det heter. Ultimata cruisingvagnen som man kan åka runt och lyssna på Elvis på somrarna. Man får upp några i baksätet. Ja. Vet ni förresten hur många Cadillacar Elvis ägde? I guess 10. Mycket mer. Ja. Var de alla rosa eller? Nej. Nej. Men totalt över 200 Cadillacs. Jag har kört en av dem. Ja, det finns en i Sverige. Jag tycker de säger att rekordet han hade var att han gav bort 12 stycken på en dag. Han hängde kvar lite för länge i en Cadillac i dealer. Så då gav han bort Cadillacar till folk som gick förbi. Det tycker jag är lite roligt. Så 200 Cadillacar hade han. Så. Oj. Ja. The King. Ja. The King häftig of vagn. Cadillacs. Ja, häftig vagn verkligen. Hur lång kan sådär vara? Bra. För lång för att parkera på vet jag i alla fall. Men han vänjer sig.